inte jag göra en sån här what I ate in a day video. Så ni får se hur jag käkar liksom en vanlig dag. Det är tydligen en grej och jag har fått förfrågan om att göra det, så tänkte jag varför inte. Jag har precis varit och boxats och inte ätit någonting, bara druckit vatten. Så nu är jag så hungrig, för klockan är liksom redan 8:30. Och jag har inte ätit någonting. Och jag brukar vara så här att jag måste äta direkt när jag går upp. Men när jag tränar på morgonen så gillar jag att äta efter att jag har tränat och duschat och allt det där. Så nu ska vi laga lite frukost. Jag är starving. Till min gröt så har jag havredryck. Ekologiskt osötat jordnötssmör. Havregryn. Och salt. Enklare än så blir det inte. 4 ingredienser. Jordnötssmör, havregryn, havremjölk, salt och sen givetvis vatten. En deciliter havregryn. En deciliter vatten. En deciliter havredryck. Och lite salt. När jag börjar koka så brukar jag sänka värmen lite. Nu tycker jag typ att den börjar se lite färdig ut. Nej, vet ni vad jag glömde ha i min gröt? Banan. Det gör att gröten blir så mycket sötare och det är jättegott att koka banan i gröten liksom. Nu får vi mosa den, tänker jag. Och ha i den. Jag kör en halv banan. Oftast. Sen har vi en klick jordnötssmör. Toppar vi med lite havremjölk. Så first meal, havregrynsgröt med jordnötssmör och havremjölk. Och banan. Och ett stort glas vatten. Mitt andra mål för dagen är kaffe med Danny. Klockan är, vad är klockan? Hon är 11:30 kanske. 11:30 exakt. Mys! Jag glömde dig också, Mini. Kaffe med Danny och Mini. Och så skål på den. Dagens andra mål. Nu har jag totalt glömt att visa er vad jag åt till lunch. Men jag åt en sallad från Holy Greens med Molly. Och jag kan slänga in en bild på hur det såg ut så här. Eller innan det blev så här krisigt. Det är min lunch, dagens tredje mål. Måltid nummer 4. Event. Bubbel. Chia pudding. Smoothie. Nu är jag hemma från det här spa-eventet som jag var på. Där åt jag 2 chia-puddingar och drack en smoothie. Och nu tänkte jag göra lite middag, men jag orkar inte laga mat. Och när jag orkar inte laga och när jag inte orkar laga mat så brukar jag göra någonting frukostaktigt. Så nu har jag gjort ett stekt ägg på ett knäckebröd. Och sen ska jag göra en liten så här kvargkompott. Nu ska jag få se. Jag älskar att jag bara lagar mat i en liksom morgonrock. Man bara, vem är den här brudan? Till kvargkompotten har jag egentligen bara vaniljkvarg, kakao, havregryn och
sån här chia seed mix. Den här är så god, jag älskar den här mixen. Vad är det i? Det är typ chia frön, coconut, strawberry, baobab. Alltså det är så gott, man kan mixa den i smoothies eller bara ha som müsli typ. Jag har den som müsli. För eftersom att så här, vanlig müsli innehåller ganska mycket socker så gillar jag att blanda mina egna müsli liksom. Havregryn, nötter och allt vad man kan ha. Så det jag gör basically is kinda easy. Lägger i vaniljkvarg i ett glas. Och så häller jag bara i lite havregryn. Sån här chia mix. Så ja, det här blir min middag. Det brukar faktiskt inte bli så. Jag brukar äta riktig mat. Men nu orkar jag faktiskt inte göra riktig mat. Så det fick bli den här kvargkompotten. Och den här mackan med stekt ägg. Hoppas ni tyckte det var kul att föra med. Ibland brukar jag även köra ett kvällsmellanmål. Typ så här. En banan eller bara lite mer kvarg. Eller typ sådana saker. Godnatt. Glöm inte att prenumerera på min kanal.